Idag, 1 december, inför Sverige illegal apartheid mot helt vanliga, laglydiga medborgare. En segregering, en diskriminering och särbehandling av människor som inte kan uppvisa en typ av nyskapat pass. Däremot får kriminella, mentalsjuka, terrormisstänkta och övriga samhällsfarliga grupper och individer röra sig fritt. Vem vill frivilligt leva i ett land som medvetet, olagligt splittrar befolkningen i grupper med särbehandling, segregation och diskriminering? Historien har många gånger visat oss att när ett samhälle gör detta slutar det alltid med tragedi och lidande. Vi behöver inte gå tillbaka mer än 100 år i historien för flertalet exempel där en del av befolkningen segregeras, tvångsförflyttas och utmålas på ett visst sätt som leder till folkmord. Inget vetenskapligt stöd finns för att ovaccinerade personer sprider smitta mer än vaccinerade. Dessutom finns inte heller ett lagstöd för att särbehandla, diskriminera och segregera en del av befolkningen. Detta beslut fattades på kort tid och är i sin högsta räckvidd endast en illegal rekommendation. Illegala regler om vaccinationsbevis innefattar inskränkningar i grundläggande rättigheter såsom till exempel mötesfriheten, demonstrationsfriheten, föreningsfriheten och rätten till kroppslig integritet. Något som tas upp i artikeln "Förslaget om vaccinationsbevis strider mot grundlagen" publicerad i Dagens Juridik. Enligt officiella studier kan vaccinerna endast skydda mot allvarliga symptom men förhindrar varken infektion eller smittsamhet. Dessa nyskapade pass har inte någon påverkan på själva sjukdomen eller smittsamheten och kan endast betraktas som en symbolisk illegal handling för att inge en falsk känsla av trygghet till priset av ett apartheidsamhälle. Europarådet klargjorde redan i januari 2021 i resolution 2361.73 att ingen form av diskriminering får förekomma gällande personer som väljer att avstå från vaccination. Sverige tar idag det första tydliga steget in i detta tyranni. Andra länder har sorgligt nog kommit mycket längre, med tvångsmetoder, böter och fängelse som hot mot en del av sin egna befolkning. I vissa länder har vi facit i hand på vad som kan hända om vi inte står upp för mänskliga rättigheter, för våra liv och vårt land.